Ervarvet in Gothenburg, Sweden, performs services on composite boats of the Swedish Coast Guard. Jag heter Daniel Olofsson och jag är projektledare, avdelningsansvarig här på varvet för småbåtar kommersiell drift. Båtar upp till 30 ton i alla material. Vi jobbar mycket plast. They replace metallic cable and pipe penetration frames with frames in glass reinforced polyester. Ja, just det att vi kan ta bort en massa monteringsyta. Den här blir mindre och alltså i själva monteringssammanhanget. Vi har ingen ram som bygger utvändigt som vi måste skruva. Och vi får in den i materialet så det blir samma material. The shipyard has been using Roxtec bolted transits with success for many years. The frames and sleeves for lamination into fiberglass made things even better. Förut har vi fått satt en aluminium genomföring med en ram runt och då blir det 50 mm utanför och allting blir större. Det här var en väldigt bra lösning för våran del för att vi minskade ner på vårat lilla utrymme och fick i en större ram istället. Så det var en väldigt bra fördel. Sen blir det homogent. Det blir starkt det som vi sätter ihop. Så det är bra. Roxtec SRC GRP multi-cable transits ensure fire-rated and watertight bulkhead penetrations for power cables. The rounded corners reduce stress concentration and the risk of cracks. Ervarvet is also using Roxtec SL GRP sleeves with Roxtec RS seals for single signal cables. När det sitter på rätt ställe så jag tror nog att vi skulle kunna lyfta båten i befintlig ram. För så pass starkt har det blivit. Så det är nog inga större bekymmer.